Ja, och för att ta sig in i elementet så får man ju börja med att skruva ur propparna till elementen i elcentralen då. Så man har strömlöst, det är viktigt. Sitter det här fast med en skruv på hållaren på väggen. Den här kan man ta den. Och få plocka ur kontakten ur vägguttaget, eller ur uttaget. Undertill på varje sida sitter det två skruvar. Lossa på dem, så åker fronten den. Så ja, det var inte krångligare än så. Och så här ser det ut på insidan alltså. Inte mycket till prylar där. Det som var problemet var ju den där historien då. Och den sitter ju fastskruvad med två skruvar. En där och en där. Och sen så kan man ta kort på hur kablarna sitter, som man vet var de ska sitta när man stoppar tillbaks allting. Ja, får vi se om det funkar då. Strålande. Va? Perfekt. Ja, slocknar. Och tänds. Så, det var allt. Lycka till!